Pierre, Rosemarie, syns blåa Nämndefjärden med vita segel i sydvästlig vind. Hur ljuvligt långt från stadens larm och färden vår stuga ligger mellan björk och lind. Hör våra tallar sus. Ja, snälla du. Jag ber dig att lyssna ett tag här. Jag måste säga att när man kan uppleva detta som om det vore idag, finns det då någon tid egentligen? Jag har skrivit, vill du höra vad jag har skrivit? Vi vet inte vad tid är, vi kan inte tänka någonting som inte har ett slut. Men att bestå inom en ram vars gränser vi inte känner, att göra något bestående, det vill alla. Kommer du ihåg? Astrid, vad gör du? Kommer du ihåg, minns du när din pappa upptäckte det här landskapet på sin tid? Jag var ute då här i denna trakten. Jag var ute och seglade med en apotekare i en båt som hette Ulla, och vi var ute och jagade efter dig för att få tag i dig, för vi hade bestämt oss för att jag skulle gifta mig med dig. Och vi kryssade och höll på för att få tag i dig. Och så kom vi hit och då fick vi tag i några gamla kärringar som var 80 år. Ha! Och som hade rott. Ja, det ska jag tala om. Det ska jag berätta. De hade rott i sina långa skötekor 7 mil Stockholm fram och tillbaka, till Stockholm och tillbaka på dagen med strömming och salt i slussen. Vilka gummor, va? Det var saker det.